Då sitter vi med Lasse Lundgren från Aktieansvar, Sverigeförvaltare. Vi ska prata rapporter som vi gör hela veckan. Många spännande rapporter idag. Många intressanta uttalanden och komponentbrist och råvarupriser är väl i fokus. Börja med Volvo. Lite blandat resultat när man tittar så där rakt av. Lite lättare omsättning, va? Vad säger du? Aktien går väl sådär på den här rapporten? Ja, aktien går sådär på den här rapporten. Kanske lite oförtjänt, men det har väl varit okej förväntningar. Men omsättningen var ju faktiskt något bättre än väntat. Mm. Det som var lite light var väl orderingången. Just det. Rörelseresultatet var också in line. Orderingången var väl minus runt 3%. Totalt så pratade vi alltså 2000 lastbilar. Mm. Och nu är jag lite osäker på om man överhuvudtaget har öppnat orderboken för 2022. Så att jag tycker inte att den här avvikelsen är speciellt oroväckande. Vad säger du om utsikterna då? Ja, man behåller ju guidningen för de tunga sektorerna. EU, USA på tunga lastbilar. Man höjer egentligen guidningen för VCE på samtliga marknader utom Kina då. Så att i Kina har vi sett en viss svaghet. Vi har ju sett med siffrorna från Komatsu, hur man utnyttjar maskinerna och så vidare. Och överlag så är det väl ganska starka utsikter. Mm. Sen så flaggar man ju för, och det är väl därför aktien går ner. Man flaggar ju för ytterligare eller fortsatta komponentproblem och leveranssvårigheter under H2 då. Precis som det har varit i Q2. Och aktien är ner när du och jag pratar 3-4%. Handlades ner inför rapporten också. Ja. Vad säger du om den reaktionen? Ska jag tolka det som att du tycker att den är lite väl överdriven eller? Ja, alltså jag förstår ju att direkt på en rapport då, om man kommer med en besvikelse så går ju aktien ner. Men tittar man, om man lyfter blicken lite grann, så handlas ju den här aktien 8 gånger rörelseresultatet nästa år. Mm. Det kan man ju inte påstå är jättedyrt, va? Mm. Och man ska komma ihåg att om prognoserna stämmer för 290 000 lastbilar, så det kan ju mycket väl bli så att vi har två ganska bra okej år framför oss här på lastbilar. Mm. Och Volvo ligger ju bra till på elektrifiering också, även om det fortfarande är väldigt blygsamma tal då. Mm. För en intresserad kan man säga att man levererade 98 elektriska lastbilar. Du, Electrolux får en ordentlig smäll efter sin rapport. Det var väldigt mycket information i den rapporten. Omsättningen var väl okej. Resultatet var sämre än väntat. Vad säger du om den rapporten och varför slänger man ner aktien så mycket? Ja, det finns ju definitivt en oro här att en normalisering för Electrolux innebär normaliserad efterfrågan och normaliserade marginaler. Och nu vill man ju alltid tro att Lux ska strukturellt ha höjt sina marginaler med effektiviseringsprogram som man har gjort, nya fabriker och så vidare. Men jag tror att oron kryper sig på lite grann när man säger det. Men så flaggar man ju för ytterligare svårigheter med dels komponenter och framförallt ojämna leveranser. Det pratar man mycket om i rapporten, att det har varit ojämna leveranser. Och då får man svårt och optimera produktionen helt enkelt. Och då kan produktmixen bli lidande, och det kanske är lite grann vad vi har sett här, va? Ja, jag tycker generellt när man tittar på olika raderna att utsikterna är svårtolkade. Och det är definitivt inte någon klang- och jubelföreställning vad gäller utsikterna. Alltså det är lite som går igen, tycker jag, även i SKF. Liksom, det är en hyggligt stabil rapport, men även de pratar om komponentbrist och råvaror och så vidare, att det går emot dem. Hur tolkar du den rapporten? Ja, den är väl helt okej, eller rättare sagt, den är väl till och med riktigt bra med tanke på som det har sett ut. Va? Industrisegmentet gör faktiskt ett rekordresultat med 18% marginal, vilket är väldigt, väldigt starkt. Och det här är ju, det är svårt att tolka, det är Gustafssons första rapport. Mm. Så vi får väl se vad som kommer, men precis som du säger, de påpekar också då komponentbristen, och det kanske inte drabbar så mycket SKF som deras kunder snarare. Mm. Så att de inte riktigt vet hur de ska beställa, och sen så pekar man också på logistikproblem som verkar vara svårt. Och jag tror helt enkelt, det är svårt att säga eftersom alla bolag pratar om det här, så tror jag att det är mer ett fenomen om att man inte kan planera produktionen och leveranser under de här omständigheterna helt enkelt. Och jag tolkar det som, när man läser de olika rapporterna som tar upp det med komponentbrist, att
det är svårt att sätta liksom en slutpunkt på när det här är över. Vilket lär väl bidra till oro ytterligare minst ett, kanske till och med två kvartal. Ja, det kan ju faktiskt hålla i sig kanske längre än så. Och precis som du säger, det verkar ju som att det har drabbat olika sektorer, olika bolag och till och med olika kanske modellprogram, framförallt inom bilindustrin. Då. Vi har ju sett Volvo prata mycket om det här. Traton eller hela Volkswagen-gruppen har ju inte pratat riktigt lika mycket om det, även om alla har nämnt det. Ford har fått stänga fabriker, Toyota kör på, så att det är väldigt, väldigt olika hur det här slår. Och det är framförallt inom olika segment också. Halvledare till bilindustrin är ju inte jätteavancerade. Så de hamnar ju ganska långt bak då, kanske Apple och Samsung står och köper i första hand. Då. Men nu, vi börjar ju faktiskt se att en del rubriker att även de kan drabbas. Va? Men det är ju svårt att säga när man ser någon lösning på det här. Därför att det går ju ganska fort att producera i kapp, skulle man säga, om man tar halvledare till bilindustrin, om man väl sätter igång så att säga. Okay. Du, Alfa däremot tas emot väl och den aktien har ju gått bra också hela året. Jag vet, var det framförallt orderingången som var det som imponerade mest, eller vad säger du? Ja, absolut. Det var ju orderingången rakt upp och ner. Intäkterna var ju bara 1% bättre. Resultatet, absolut, EBITDA var över 6% bättre, men orderingången var ju hela 15% bättre då. Och det var ju faktiskt över hela linjen. Så att Alfa har en stark efterfrågan. Bra orderingång. Sen så guidar man ju även då säsongsmässigt så kommer ju Q3 vara lite lägre och det guidar man ju också för, men även de varnar ju för till och med en överhettad ekonomi som Ericsson uttalade, som sa det i rapporten då. Men det är inte varje dag man hör det från ett verkstadsbolag. Nej, inte riktigt faktiskt. Men de varnar också för de här logistikproblemen och det är väl ett tecken på att jag tror att bolagen har svårt att planera. Att man kan inte planera så långt fram som man tidigare kunnat gjort. Va? Men absolut, det här var ju en stark rapport rakt igenom. Kanske få lite väl bra betalt, men det verkar i den här rapportsäsongen som orderingången är det som gäller. Det verkar så. Du, lite kort om Billerud, vad säger du om den rapporten? Det var en stabil rapport rakt igenom. 2-3% bättre i princip på alla rader, på omsättning, på EBITDA, på rörelseresultatet var det väl lite mer då. KM7 som man håller på att rampa upp och har gjort under flera år producerade nu i maj sina första kommersiella volymer av vätskekartong, vilket är vad man ska tillverka framöver då. Så att allting ser ut att rulla på. De pratar dessutom att det är en väldigt stark marknad även för pappersbruken då. Kraftpapper, säckpapper, man har höjt priserna. Vätskekartong är stabilt, där brukar man ha lite längre avtal. Tillgången på ved är fortsatt god. Det stod ingenting om prishöjningar på ved. Vi har ju hört mycket om prishöjningar på timmer och sådana saker. Men det här är ju väldigt lokalt då, ska man komma ihåg. Man har sett prishöjningar på det insatsvaror som kemikalier och sådana saker. Och även logistik då. Men det kompenseras väl av prishöjningar. Så att det var en rakt igenom bra rapport faktiskt. Du, avslutningsvis vad gäller dagens rapporter. Vi ska inte prata så mycket om Lindabs rapporter som de redan har kommit med en positiv vinstvarning innan dagens rapport. Men det finns en del intressant ändå. Det här är ett bolag som har lyckats höja priserna, jag vet inte hur många gånger i år. Och det är ju ganska intressant vad det säger om marknaden egentligen. Och liksom inflation och konjunktur och hela den här biten. Vad läser du mellan raderna när du tittar på Lindabs starka rapport? Ja, om vi ska börja med inflationen då och de här prishöjningarna. Vad jag förstår så har man höjt priserna ungefär 4 gånger i år hittills. Och ingen har väl varit under 20% om man ska tro på obekräftade uppgifter får vi säga. Och det beror ju naturligtvis på att stålpriserna kommit upp. Va? Men om vi kollar på rapporten så har ju Lindab kunnat kompensera sig väl då. Och vad de skriver i det här vd-ordet i rapporten så skriver ju vd att höga stålpriser och bristen kommer förmodligen hålla i sig en bit in i nästa år. Så att om inflationen är transitory eller inte, det är svårt att säga då. Men om det håller i sig en bit in i nästa år så är det svårt att se att vi kommer ner så väldigt mycket. Och mig veteligen så brukar man inte skicka ut prissänkningar i sin prislista direkt. Så att det är mycket, mycket möjligt att det här släpper sig kvar då. Ett bra tag och då kommer ju priserna upp, inflationsnivån upp.
Sen frågan, säger det här, ja, frågan är väl om de kan höja priserna så mycket så länge? Nej, det är ju svårt att säga. Men att man skulle komma ner till noll igen, det tror jag är svårt. Nej. Det tror jag inte man gör helt enkelt. Utan man kommer att ligga på en lite högre nivå framöver. Mm. Och sen är det här en sektor som har gynnats oerhört mycket då av corona kan man säga. Av nedstängningen. För bygg har ju generellt sett varit väldigt håsad. Det är en sektor som förmodligen inte behöver stängt ner i så många länder. Man har kunnat kört på. Samtidigt som industrin, produktionen kanske fått stänga ner i fabrikerna. Så att det har blivit en brist. Sen är det ju helt enkelt så att folk har ju haft både tid och pengar den här gången. Det här är ju inte en vanlig lågkonjunktur, utan vi har ju helt enkelt skickat hem stora delar av världen och gett dem kompensation för lönebortfall och i vissa fall mer pengar än om man hade jobbat. Så att det har ju funnits både tid och pengar här att spendera. Ja, det är spännande. Du, jag tänkte vi skulle avsluta med någonting annat, inte helt annat med rapporten att göra, men vi ska prata lite grann om extrapolerande. Och då tänker jag på, dels så har vi ju en sektor som vi också sett den här rapporten, de här hemmafixarna som har gått oerhört starkt, fortfarande en jättestark marknad. Och där känns det som att, nu kanske är fräck, värderingarna antyder att det här kommer vara en speciell marknad i väldigt många år framöver. Hur resonerar du? Och sen finns det ju bolag på andra sidan som kanske extrapoleras nedåt. Vad säger du? Ja, jag är ju lite försiktig när det gäller det här extrapolerandet av de här hemmafixarna för att jag tror ju inte att det strukturellt finns. Jag tror ju till exempel att den starka efterfrågan som Inwido ser, den kanske är tillfällig. För jag vet ju inte riktigt om fönsterrenoveringar kommer att ha en större andel av hushållens plånbok going forward de närmaste 10 åren eller inte. Mm. Jag säger inte att den ska ner, men jag har svårt att tro att den skulle permanent ligga på en högre nivå. Och det är ju så att om vi ska öppna upp och normalisera samhället så, precis som vi sa tidigare, vi har haft tid och pengar att göra saker under pandemin. Och då kommer vi i alla fall inte ha tid att göra så mycket om vi ska gå tillbaka till jobbet. Så att en normalisering för de här bolagen, det betyder ju att efterfrågan borde komma ner. Sen är det ju olika segment. Om du tar Gardena för Husqvarna borde ju drabbas hårdare än kanske Husqvarna robotgräsklippare, för där har du med ett strukturellt skifte då. Samtidigt om du vänder på det här så har vi ju bilindustrin då, med Autoliv, Veoneer, vi har underleverantörer som Gränges som har drabbats oerhört hårt, och bilindustrin befinner sig på en ganska låg nivå som borde kunna komma tillbaka här, men här verkar inte marknaden vilja titta på en återhämtning på samma sätt som man tittar på med hemmafixarna då, som man verkar tro ligga kvar på en permanent nivå. Ja, det blir intressant att se hur det spelar ut. Helt klart är att hemmafixarna fortfarande har en väldigt stark marknad. 2021 kommer att bli en väldigt stark marknad, fortsatt. Ja, vi får se vad som händer när allting normaliseras, vilket det förhoppningsvis gör snart. Ja. Lasse, ha en fortsatt bra sommar och tack för att du tog tid. Detsamma, tack. Ha det bra, ciao.